ST-läkaren Vincent Lönngren från Uppsala var på väg hem från en semesterresa från Kuba i början på mars. Flygningen skulle gå via Moskva, men strax efter start hände något oväntat. Personalen frågade om det fanns någon medicinsk personal ombord och det var bara jag som anmälde mig. Vincent jobbar egentligen på patologen men anmälde sig när ingen annan läkare fanns ombord. Snabbt insåg han att det var en kvinna som var gravid i sjunde månaden som hade kraftiga magsmärtor och blödde. Och flygplanet var inget idealiskt ställe för en sån komplicerad situation. Jag frågade bara om det fanns någonstans som man kunde flytta henne till istället för att hon skulle sitta där på stolen. Lade de in lite filtar och sånt i köket där. Det var det enda rummet som fanns, tror jag, på flygplanet som var lite mer avskilt. Men till slut kunde planet landa i Kanada där kvinnan fördes iväg med ambulans.